24-50. Vänster 4, 50, höger 2 in. Vänster 2 lång sten inner. Höger 3. Vänster 3 plus. Kort höger 3 plus som öppnar 60. Höger 4 minus halv lång lite break 40. Vänster 3 60. Varning vänster 3 smalt 50. Vänster 1 över krön. Sten inner. Vänster 1 över krön, sten inner. Höger 5 80. Lite krön 60. Höger 5 öppnar och nyper 4. Vänster 4 plus som öppnar över krön, break 30, slow, höger 3 plus till vänster 3 minus. Sten inner, höger 3 öppnar och nyper. Vänster 3 minus in till höger 2 plus in. Vänster 3 in, höger 2 plus. Vänster 3 minus smalt. Vänster 3, höger 2 plus som öppnar 50 och nyper 2 in. Till vänster 2 plus 40, höger 4 som öppnar 40, varning, nyper sten 2 in till vänster 1 kapp. Höger 6 över krön 50, vänster 1. Vänster 5, 50, höger 2 plus 50. Höger 4 minus, break 50, höger 2 minus 30. Vänster 3 minus, till höger 1 in. H0 vänster, don't. 50. Höger 3, vänster 3 plus. Krön till vänster 4 som öppnar lång 80. Break höger 4 till vänster 2. Höger 2 över krön. Vänster 3 plus som öppnar över krön till höger 4 plus. 60. Krön 120. Vänster 2 plus in. Höger 3 som öppnar över krön 50. Och nyper vänster 3 minus in 60. Höger 2 minus katt över gupp. Vänster 3 minus halv lång in. Höger 4 40 tidig vänster 3. Höger 4 minus don't. 380. Höger 5 lite break 40 tidig höger 3 plus. Vänster 4 som öppnar och nyper. Höger 4 in till vänster 3 minus in över krön. 50. Höger 3 minus. 60. Kort vänster 2, 40. Höger 3 som öppnar och nyper 2 plus över krön. Vänster 2 plus 40. Vänster 1 lång. Höger 2, vänster 3 lång. Krön till höger 3 minus. Vänster 3 som öppnar och nyper 2 minus över krön. Till H0 höger. Vänster 2 plus 40, easy, vänster 3 minus in, höger 3. Vänster 3 in. Höger 3 minus 40, sen H0 vänster. 40, sen kort H0 höger. Vänster 2 minus som öppnar 30 och nyper omgående H0 höger. Vänster 3 till höger 2. Krön 30, kort vänster 3. Break höger 4, kort H0 vänster. Höger 4 som öppnar över krön 50 och nyper H0. 50. Vänster 3, 30. Vänster 3 in över krön öppnar till höger 3 plus. Vänster 2 minus lång nyper. 2 minus lång nyper. Höger 2 minus lång. Vänster 1 in till H0 höger.
50. Vänster 2 plus halv lång. Nyper 1. Vänster 6 över krön till höger 1. Vänster 1 in. Höger 1 plus. Vänster 3. Höger 3 kvart. Vänster 2 lång. Öppnar 40. Vänster 2 plus. 30. Höger 3 minus. Vänster 2 lång. Nyper in till hårnål höger. Vänster 2. Höger 1 halv lång. Vänster 3 som öppnar och nyper minus. Öppnar 50 och nyper 2 lång. Till öppen hårnål höger. 1. 30, höger 4 minus över krön. Break 30, vänster 2 till höger 2 minus. Vänster 4 som öppnar 50 och nyper 3 extra lång. Som öppnar 40 och nyper minus. Till höger 4 minus som öppnar över krön. Vänster 5 nyper 4 minus in. Höger 4 som öppnar 50 och varning nyper minus till vänster 4 minus smalt. Break höger 3 plus. 40, vänster 1 halv lång. Öppen hårnål höger, stolpe inner. Sen på den stolpen. 50. Vänster 3 plus lucka, höger 4. Vänster 4 halv lång, nyper katt. 80. Krön 120. Vänster 6, 60. Vänster 3 in. Lucka. Dubbelvarning på den och in ordentligt. Höger 3 som öppnar över krön, 40. Höger 4, katt. Vänster 5. Höger 5 öppnar och nyper över krön, 80. Vänster 4, 80. Vänster 2 plus in. Som öppnar över krön. Till höger 4 minus över krön. Vänster 3 plus höger 4 som öppnar och nyper. 50, kort höger 4, 100. Höger 4 plus till vänster 5, smalt. Break 60, sen höger 4 minus omgående vänster 2 in. Höger 3 minus katt. Vänster 4 in, 40. Höger 4 minus katt över krön, 150. Håll vänster över krön till höger 4 plus på krön, 80. Vänster 6 lång, nyper 5 minus, 80. Vänster 5 in över krön, 60. Break höger 3 plus sen vänster 3. Höger 4, vänster 4, 50. Vänster 4 plus öppnar över krön, 100. Vänster 5 till varning, höger 5 som nyper 4 över krön, don't. Höger 5 nyper 4 över krön, don't. Break 50, vänster 3 halv lång. Höger 4 minus som öppnar 120. Vänster 6 100. Höger 5 som nyper 3 plus. Som öppnar lång. 120 vänster 1 plus. 60. Vänster 6 lång över krön till höger 4 minus, varning, kort vänster 3 in över krön, lucka. Höger 4, 120, vänster 4 plus in, 80. Vänster 5 minus 60, höger 4, 100. Höger 4 till vänster 4 minus. Höger 4 till vänster 4 minus, 60. Vänster 4 öppnar 50 och nyper 2 plus camber. 50. Vänster 3 plus. Höger 4 som öppnar över krön och nyper minus. 60. Håll vänster till sen. Höger 2 plus. Vänster 4 minus. Höger 4 minus katt. 50. Vänster 4 plus öppnar lång. 80. Höger 4 minus katt. Vänster 5. 60 över mål till höger 4 minus katt.